Hur ska jag hålla händerna då? Okej, om du håller den där. Mm. Bra. Och sen den så. Bra. Mm. Ja. Och fötterna kan du va? Ja. Ja. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Bra. Du kan ju. Förlåt. Okej. Fokus, fru. Ja, fröken. Du kanske hellre vill vara med de andra. Nej, jag trivs här. Fortsätt. Dansa så bra.